Varmt välkommen till Aktiespararna och den digitala aktiedagen. Vi ska nu få lyssna på ett bolag som sysslar med att investera i skog i Baltikum. Och vi ska få lyssna på bolagets VD, Carl Åhlén. Varsågod och presentera för oss, Carl. Tänk er om vi kunde använda solenergi och koldioxid för att tillverka framtidens hållbara och klimatsmarta material. Och tänk om man kunde utveckla och investera i en sån verksamhet. Jag heter Carl Olén och jag är vd och grundare för Skogsfond Baltikum. Jag, ser, jag lägger märke till en rolig sak här ikväll, på Tullegatan 8 här i Stockholm, på Aktiespararnas event. Tre stycken personer av tre är från Falköping, och det tycker jag är roligt, och jag antar att ni har sett fram emot den här finalen extra mycket, med tanke på att jag är från Skara, grannkommun. Jag tycker det är roligt att vara här och presentera. Jag kommer visa sju bilder om från Baltikum, och målet är att du ska få en förståelse för vårt upplägg, och vad det innebär att investera i skog. Då går vi rakt på sak, upplägg och struktur. Vi är en alternativ investeringsfond, alltså en AIF. Skogsfond Baltikan AB, Publo, börsnoterat sedan 2019 på NGM. Och det är som lagstiftningen om alternativa investeringsfonder Stipulera. Det är två saker, det är som är märkligt med pil på bilden, det är att vi ska ha en utsedd extern AIF-förvaltare, och det har vi i form av AFN Kapital AB. Och de ansvarar för portföljförvaltning, riskhantering, och levnad. Sen har vi då nummer två på den här pilbilden, där förvaringsinstitut. Det är för att säkra investerarnas administration, att den sköts på ett klanderfritt sätt. Och det är väldigt viktigt när vi har med många hundra skogsfastigheter att göra. Det är Intertrust som hjälper oss med det. Skogsholm har ett börsvärde idag på ungefär 146 miljoner kronor. var har ett skogsinnehav på drygt 7000 hektar i Lettland och Litauen. Avkastningsmål är 7-9% i genomsnitt per år. Förvaltningsavgiften är 0,65% per år på förvaltat kapital. Och det som gör att vi har rätt incitament, som går helt i linje med investerarnas intresse, nämligen att skapa avkastning i procent, det är att vi har en prestationsbaserad ersättning. Om vi lyckas nå en god avkastning, då blir det 20% av utskiftad vinst, som då ovan årligt tröskelvärde, som är 3% som ackumuleras, som då tillfaller de som äger andra typer av aktier, nämligen stamaktier. Och maximal belåningsgrad i bolaget är 30 procent, och idag är det 22 procent som vi är uppe i. Nu och placeringshorisonten är sex, ungefär sex år från idag. Till och med 2026 så räknar man att kunna sälja av det här beståndet. Och nu ska jag visa hur upplägget är. Här har vi vår affärsplan i tre steg. Ett, förvärva. Två, utveckla och tre avyttra. Det är de tre faserna vi kommer gå igenom. Vi är nu i ettan, då, förvärva. Nyemissioner och banklån, det använder vi för att finansiera våra förvärv av noga utvald skog. Och det de 7000 hektar vi äger hittills, de har nu gått in i utvecklingsfas, där vi då använder oss av tillväxtfrämjande aktiviteter, och åtgärder som till exempel plantering, och framförallt röjning av skogen, för att få en bra volymtillväxt och värdetillväxt. Och sen också använder vi då under utredningsfasen av selektiva och utvalda avverkningar, för att finansiera kompletteringsförvärv, kanske ytterligare beskogning av oanvända marker, för att öka tillväxten och värdeutvecklingen på den totala portföljen. Och målet är att skapa så fin och bra och konsoliderad skogsportfölj som möjligt där borta i Baltikum, och sen avyttra alltihopa vid ett tillfälle till en större aktör och då sälja det så dyrt som möjligt med ett bra prispremium. Ehm, och för att göra detta på ett bra sätt så måste man ha kostnadskontroll, givetvis. Man måste veta vad man håller på med och man måste köpa rätt skog. måste vara superbra på att inventera och kvalitetssäkra förvärven. Det är det absolut viktigaste vi gör, det är att köpa skog. Köpa många goda, bra affärer gör vi. Och då så måste vi ha med oss ett erfaret team, och det har vi i form av lokala människor i både Lettland och Litauen, som är proffs på detta. Jag är vd för bolaget, jag har jobbat 10 år i Baltikum, med investeringar i skog och även lite förnybar energi. Sen Lettland. I Lettland har vi Valdis Ginko, som är landsansvarig för förvärven där borta. Han har köpt personligen, genom, på 25 år, ungefär 25 000 hektar. Och sen i Litauen är Anders Olsson ansvarig för våra förvärv där. Han har ett team, med anställda som har jobbat där i fem år. Och vårt samlade track record är att vi har köpt totalt sett 70 000 hektar skogsmark i Baltikum genom tiderna. Och tre tidigare investeringsprojekt i Lettland har inneburit förvärv, utveckling och avyttring då av konsoliderade skogsportföljer. Med över 10 procent i genomsnittlig avkastning per år, obelånat. Så vi har ett erfaret team på plats, med lokalkännedom, lokal närvaro och vi har ett starkt track record för detta. Så vi har gjort det förr och vi gör, försöker oss på detta nu igen. Då. Och då kanske ni är intresserade av att höra vad det är för typ av skog vi äger. Och då ska jag visa er den här bilden. Vi har 7087 hektar fördelat som prickarna visar där. röda prickarna är i Lettland och de blåa i Litauen. Som ni ser så är, det då fler, mer, det är nästan all hektar, 96 procent av ytan, är i Lettland och 4% procent i Litauen. Det är lite olika, ni ser de där cirkeldiagrammen till höger, att det är lite olika trädslagsfördelning. I Lettland så är det 42 björk, vilket är fantastiskt. Med tanke på att björkarna i Lettland är inte som i Sverige, de är raka och de är långa, och de har världens bästa industri för björkfaner i Lettland. Med andra ord så är det lönsamt att ha skogsbruk som är blandskog och som är ett stort inslag av björk. Och i Litauen där har vi, och då, där har vi då lite mer annan, som vi är vana vid att se här i Sverige, lite mer barr då, gran och tall. Men sammantaget så kan man säga att det är en mix av tillväxtskog, relativt ung skog, 113 kubik per hektar i Lettland, som är på tillväxt och växer väldigt fint, och vi kommer att jobba mycket med röjning och gallring, för att öka volymen och värdet på skogen, och plantering. Och sen Litauen så är lite mer kassaflöden i närtid för att balansera upp totala innehavet. Och den årliga volymtillväxten med nuvarande areal är ungefär 30 000 kubikmeter per år. Och inlagrad koldioxid per år är ungefär 30 000 ton. Då. Och det mina vänner, det är en viktig sak för oss. Att öka tillväxten, för då blir det en värdeutveckling för oss som ägare, och det blir en klimatnytta i form av mer inlagrad koldioxid i träden. Och nu tänkte jag ta och visa tre fördelar med att investera i skogsfond Baltikum. Och det första, det tror jag, jag gissar att det är väldigt bekant för många av er som är medlemmar i Aktiespararna. Det här med en riskdiversifierad portfölj och så, är ju bekant för många. Eh, och det traditionella, om vi kollar på den här bilden till vänster, Det traditionella investeringslagen, aktier och räntebärande papper, det är ju liksom det som teorin ofta lär ut, att det är det man ska ha en vikt i, 60-40 eller vad det kan vara. Men för tio år sedan så hände ju någonting med räntemarknaden som gör att de här teorierna om att skapa god avkastning på räntepapper, de, de håller inte riktigt den. Därför har alternativa investeringsslag i fastigheter, skog och andra saker också blivit mer och mer relevant för en investerare som har en bredd i sin portfölj. Och att har man med sig skog i sin investeringsportfölj, får man då avkastning från avverkningar och värdeutveckling i skogen. Och för oss är det oerhört centralt att vi har ju en placeringshorisont, som sträcker sig till någonstans 2026, då vi förväntas avyttra alltihopa, därmed realisera den värdeutveckling som vi bygger, genom att konsolidera portfölj, låta den växa och bli bättre. Och Ja, och den avkastningsfaktorn måste man ha koll på och förstå, att det är därför vi avyttrar, för att kunna realisera värdeutvecklingen. Och det man får, de egenskaperna man får om man lägger med tillgångslaget skog i sin investeringsportfölj, är just stabil tillväxt och riskspridning till sin investeringsportfölj. Och nu kanske det är några som undrar, ja, men Baltikum, varför ska man just välja Baltikum? Och då kan jag säga, det första man kan konstatera är att det är möjligt där borta, att köpa och samla på sig skogsmark i bolag. Det kan man inte göra i Sverige. Det kan man, här kan man ju i princip att eh, köpa som privatperson. Det finns undantagsskog som man kan ha i aktiebolag, om det redan är i aktiebolag. Men det som är det viktigaste, det är egentligen det här. Att det är låga priser och hög tillväxt i Baltikum med upp till fem gånger mer tillväxt pengarna. Kolla på grafen här, de här staplarna, det är alltså olika regionerna i Östersjön. Pris per hektar, någonstans 20-25 000 i Lettland, mot någonstans 100 000 per hektar i Götaland. Och ska du köpa bolagsskog i Götaland, då får du lägga på 20-25% till, i många fall ännu mer, för att få komma över den så att slutsats, och de här, den höga stapeln, högra skalan, det är de här svarta prickarna ovanför, och det illustrerar den årliga tillväxten i kubikmeter per hektar och år. Och då kan man konstatera att det är ju väldigt god tillväxt i Baltikum, men det kostar ungefär en fjärdedel, en femtedel så mycket, som Götaland. Så väldigt fin tillväxt, och en sak till också. Vi köper noga utvald Vi väljer bort det mesta, och den bästa skogen lägger vi in. Så det som vi har i vår portfölj, det är något över medel på bonitet och tillväxt, långsiktig produktionsförmåga av cellulosa. Alltså en, en annan sak som är ytterst relevant för just Baltikum, det är det här med blandskog, som jag ser som en fördel. Det innebär mer biologisk mångfald än vad vi är vana vid att se hemma i Sverige. Och det är också möjligt att i många fall använda sig av en självföryngringsmetod som är naturlig eller naturlig självföryngring. Och det innebär att det är gratis, det kostar ingenting, Om man kan med röjningsåtgärd efter två eller till fem år, kan man göra en röjning och få till en jättefin björkskog. Och då om man då har, som vi, ja, 18% gran, då är det 82% som inte är gran, och därmed är det ingen risk för, det stora problemet som det är i södra Sverige, granbarkborrar. Vidare så är blandskogen ett skydd mot brand, det sprider sig inte lika snabbt, och som ni såg på kartan så är det också en geografisk riskspridning i våran portfölj, i och med att de inte är på exakt samma ställe. Plus då kanske det viktigaste utifrån ett investeringsperspektiv, att den här skogen är ju rätt lågt värderad, i relativt sett Sverige, och därmed så har den lägre prisfallsrisk. Okej, okay. det var det. Så det, det, det kan passa i många investeringsportföljer, och det finns goda möjligheter för avkastning i Baltikum just då, för skog. Men vad är det som gör att det är hållbar investering? finns det någon som kanske funderar lite grann på. Och då säger jag så här. Skogsinvestering innebär dubbel klimatnytta, genom koldioxidinlagring och substitution. Och här över ser ni då koldioxidinlagring. Vatten plus koldioxid plus ljusenergi, genom fotosyntes, det blir ju då druvsocker och syre. Och det är ju, mina damer och herrar, det är ju inget annat än världens mest vitala formel, för fotosyntes. Och det man kan göra med det här, när man får den här fantastiska maskinen som kan tillverka hållbara och material, nämligen då skogsråvara, då kan man ersätta fossila material, och det kallas för substitutionseffekt, eller substitution. Så de två tillsammans innebär ju faktiskt en dubbel klimatnytta med skogsinvestering. Och då kan man ju som investerare fråga sig, What's in it for me? Och då är det ju det här med att det finns en framtid för skog, och förnybara material. Kolla på det här. Här har vi då globala ökade resurskrav, det ska finnas mer byggnader, byggas mer i städer, vi blir mer människor. De begär mer, de vill ha mer material, mer energi. Det ökar stadigt för varje år. I år är vi någonstans 7 miljarder människor i världen. 2050 kommer vi nog vara ungefär över 10 miljarder människor. Och sen, inte nog med det, som vi alla vet om, så är det ju, det är en klimatkris vi är kanske i början på. Och stål och betong, annat som kräver mycket, fossila insatser, eller fossila material kallas det för, för att bygga hus. Det fasas ut. Nästa år så kommer man kräva klimatdeklaration vid nybyggen i Sverige. Och för material så vill man till och med inte bara fasa ut, utan man till och med förbjuder från och med nu vissa oljebaserade material. Och olja, kol och gas, det kommer behöva fasas ut, framför allt i andra länder då, och där kommer det in då med det här mer förnybart, och skogen är en del av denna lösning. Vi har sågvirke, man kan bygga hus, det finns nya tekniker, KL-trä, -trä, trä och man har massaveden, som man redan idag gör smarta lösningar för förpackningar och så vidare. Ersätta plaster, och sen bioenergi också då, för att ersätta kol, olja, gas till exempel. Då. Så det här är riktigt starkt. Det här, det är själva anledningen till att jag har valt att jobba med detta, och startat upp den här fonden, och gjort det möjligt för er att investera med oss, och skapa mer mark som vi sätter i fantastisk produktion, och full tillväxt av skog och träd. Och jag har nu presenterat för er hur Skogsfond Baltikum kan skapa god avkastning, kombinerat med det här, alltså klimatnytta, och med det så skulle jag vilja säga, skog är framtiden. Och min uppfattning är att träd är ekologiska superhjältar. Vi bör alla ta ansvar och investera i fler träd. Välkommen som delägare i Skogsfond Baltikum. Och du kan då välja om du är sugen på att äga och bli delägare i skog, i Skogs Baltikum, kan du investera via börs, eller teckna vid nyemission. Första alternativet är, du kan lägga in aktierna i ISK, eller kapitalförsäkring, eller tjänstepension. Och det andra är, du får du vänta tills du får meddelande via din mail, då, om du går in och prenumererar på våra nyheter, så kan du teckna aktier vid kommande nyemission. Så välkommen att kolla in på vår hemsida, och Hör av dig om du vill ställa frågor och veta mer. Men håll ut! Nu tror jag att Lars kommer här och har någon fråga. Och så där. Absolut, stort tack Carl. Spännande. Eh, ja, jag tänkte börja med att fråga dig, hur stor del av en portfölj tycker du man ska investera i skog, om vi tänker portföljteori nu? Mm. Ja, men det är en väldigt bra fråga. Det är ju olika skolor olika... Det jag har lärt mig när jag studerade finansieringsteorier och finansiella marknader och så där i Singapore och just gick en kurs om det, då sa de det att man bör ha olika tillgångslag, man bör ha någonting som är okorrelerat mot vanliga. Och då, även fast vi är ett börsnoterat bolag så kan man se att vi är rätt okorrelerade till just börsens vanliga svängningar. Vi gick inte ner så mycket i coronan och vi har inte hängt med upp den här 70 procent upp sen botten, kan man säga. Men det är, jag tror det är lite individuellt, beroende på vad man har i, i, för riskaptit och för, för ö, tidshorisont. Men i och med att vi har en sexårsperiod framöver, som vi beräknas hålla från och med idag, så kan man säga att ja, det är en sexårsperiod, du får en låg volatilitet, förhoppningsvis får du en avkastning i slutet där. Du behöver inte oroa dig på vad, hur den går upp och ner, utan du vet att vi kommer göra en plan, nämligen förvärva skogen som vi håller på med, utveckla värdet och sen avyttra, och det är då avkastningen kommer. Men någonstans mellan 10 och 20 procent att äga skog, det är ju inget dåligt, med tanke på den värld vi lever i idag. Mm. Du, jag tänkte just fråga dig också om det här, 2026, då säljer ni, om jag förstått dig rätt, hela innehavet? Ja, det är målet. Det är målet, okej. Okay. Mm. Vad, vad händer med bolaget då? Då likvideras fonden, och alla pengarna tillfaller aktieägarna. Det man har investerat, och sen vinsten utskiftas då, i den här relationen jag beskrev. A-aktieägarna får all vinst upp till tröskelvärde. Om man kör då åtta år, då är det åtta gånger tre procent, som är tröskelvärde, alltså 24 procent. Då tillfaller aktieägarna 100 procent på det, och det som är därutöver så tillfaller 80 procent A-aktieägarna. Och det är för att skapa just det här som jag pratade om, då. rätt instrument för att just skapa en god värdeutveckling, och köpa rätt skog. Det finns inget mål för oss, som jobbar med det här, att skapa en stor fond, och dra in massa pengar och köpa massor med skog dyrt. Det finns ingen poäng med det, utan det vi är på, det är att köpa så, eller skapa så många procent i avkastning som möjligt. Mm. Och då, också, då, då uppfattar vi, det baserat på historik, som lämpligt att jobba med det här tidshorisonten, som man hinner med att köpa på sig och utveckla och sen avyttra, blir stor nog för att kunna avyttra en, en uh, intressant nog och konsoliderad portfölj. Jag tänker så här, som lekman som funderar man lite grann på att göra investeringar i Baltikum. Att det är, man tror och tänker att det borde vara hög risk i Baltikum att investera. Hur ser du på den risken? Ja, alltså det absolut riskfyllest man har, det är att köpa alldeles för dyr skog, säger jag. Mm. Oavsett vart den är? Ja, oavsett. Den är. Man är, för man vill ju ha avkastning, man vill ju ha en tillväxt för det man investerar. Mm. Man vill ha en avkastning när man, när man avverkar. Och Köper man skog i Sverige idag, i Götaland, då betalar man någonstans 800 kronor per kubikmeter. Köper man i Baltikum, då är, alltså Lettland och Litauen i alla fall, då är det någonstans mellan 200 och 250 kronor per kubikmeter. Och det är inte exakt samma skog, men det är samma tillväxt, och det är samma Östersjömarknad för skogsråvara. Så det är fantastiskt mycket bättre eh, lönsamhetsmöjlighet att köpa där borta. Och med risken för att göra bort sig, ska jag säga, genom en skogsfond som våran är lägre. Så vi köper in oss på 25 000 kronor per hektar hittills i snitt. Och eh, vi har ju då hög tillväxt. Och vi har en blandskog som gör att det är lägre risker för skogsbruket, eh, för granbarkborre och andra saker, som jag gick igenom på presentationen. Så att, ska jag säga, risken... Och, och och det här med riskspridning av geografin också. Många skogsägare äger ju en skog, 50 hektar till exempel. Och då har man det på ett ställe, då har man alla, alla skogsäggen i samma korg. Går man med oss så kan man säga att man sprider ut risk, man delar risken med andra, och man har många fastigheter. Så det blir ju absolut en kontrollerad risk en väldigt, väldigt tydlig riskdiversifiering i skog. Okay. men du ser inga större risker i att investera i Baltikum, än att investera i Sverige? Du, du tänker snarare tvärtom? Alltså, jag har inte köpt någon mark i Sverige, sedan jag började med, med Lettland mm. 2011. Mm. Och jag tycker inte att det finns några skäl att göra det, med tanke på att prisfallsrisken i Sverige är högre. Mm. Du riskerar att stå med en 2-3% i avkastning, medan vi, med värdeutveckling, och kan, men medan i Baltikum så, så har du organisk tillväxt 5% varje år. Varje årsring, varje träd växer på naturligt, vi har fått som Och sen en, en, om, när vi skapar en portfölj, det är väldigt viktigt, då bygger vi ett portföljpremievärde. Som i sig skapar någonstans mellan 30-45% historiskt. Jag skulle kunna visa den bilden om du vill se, för det är, det är väldigt centralt i vår affärsmodell. Jag vet inte mm. om jag kan bläddra fram den. Uh, Ja, nej men, det här, ja, ja, men... Den kommer nog men det kan visa den sen. Ja, precis. Eh, just det. Eh. Portföljpremium, om man, alltså värdet per hektar är högre om man har en stor portfölj på till exempel 15 000 hektar, än om man köper just 15 hektar som vi köper mm. på primärmarknaden. Ja, jag kan ta... Kan man byta slide, tror du? Du kan backa där. Det går inte Ja, där med de gula bubblorna. Här har vi då våra förvärv, de här blåa prickarna. Det är, vi har köpt, det är euro per hektar. Det är förvärv vi hade gjort till och med maj, och då kan man se att det är någonstans 2000 2 euro per hektar. Och de gula bubblorna till höger, det är lite större transaktioner. Ni ser på, på x-axeln hur många hektar det är. Och då är det Latin Forest Company som sålde 10 000 hektar till SCA för 2 600 euro per hektar. Och Bergvik som sålde till Södra, de sålde för 2900 900 euro per hektar och vi handlar på 2000 när vi köper styckevis. Då. Mm. Så det är liksom premiumpriset på större portföljer, mm. illustrerat i en regressionsanalys. Men av är då den stora prisskillnaden mellan Sverige och Baltikum vad gäller skog? Varför det är så? Ja, exakt. Det är just det här utbudet, ska jag säga. Alltså det, det finns fler som vill sälja skogen än som vill köpa skog. Det är bolag som köper på sig skogen borta. Mm. Och borta. Priserna har ju gått upp förstås, och de är på väg upp. Men det, och det, men det föreligger fortfarande en skillnad mot Sverige på faktor fyra, någonting sånt. Va? Mm, okay. du, ni har ju två länder i Baltikum, varav, i det ena så äger ni 95%, och i det andra 5%. Eh, vill utveckla det lite grann? Kommer ni gå in i fler länder i Baltikum och ska ni mm. vara ungefär lika stora i alla? Ja, de här alltså om, man tar, om man tar volymen då, det är också ett mått. Om man tar hur många kubikmeter det är, så är det? större. Då är det 12% i Litauen. Mm. Och vi har ju, den portföljen har ju, för att det har varit väldigt fina möjligheter 2020 att köpa på sig riktigt fin skog med de begränsningsregler som infördes för större aktörer där förra året. Så att vi har passat på och gjort goda affärer, och köpt under 20 euro per kubikmeter, den bästa skogen vi hittat. Mm. Och där köper vi då under 20 euro, och vi kan avverka den i, i, i sommar eller höst för 40 euro per kubikmeter. Och det, är, det, ja. är det privatpersoner som ni köper utav då? Ja, eller? ja. det är Ofta så är det där man hittar de bästa affärerna, folk som blir bra med sin skog, som de inte vet vad de ska göra med. Och så det vi gör då är att vi inventerar den, kollar så att det stämmer med papperna, eller kanske till och med bättre i verkligheten än papperna, och då slår vi till. Och är det tvärtom, ja då tar vi nästa. Mm. Och Det, är ungefär, det som vi har köpt är ungefär en fjärdedel av det som har fått till oss då under 2020. Både Lettland och Litauen. Det är mindre än hälften som vi har köpt, utan det, det mesta har vi inte har köpt. Okej, okay. ja. ja men det är bra. Eh... Hur ser du på värderingen av tillgångslag skog, idag och framöver? Mm. Ja, det är en väldigt intressant fråga. Alltså jag tror ju att det spelar roll, det här med globala megatrender, och, och eh, den framtida bioekonomin, som kommer baseras allt mer på just förnybara råvaror. Och skogen är en nyckelfaktor för att vi ska lyckas ställa om till ett hållbart samhälle. Och det får framtiden utvisa hur mycket det är. I våra kalkyler, som och mål som säger 7-9% i genomsnitt per år, så ligger det här att vi har en god löpande volymtillväxt, vi har lönsam avverkning som är återhållsamma, och vi har premie. Det som jag precis visade, det är oerhört centralt för vår modell. Och sen också då en försiktig belåning och god kostnadskontroll. De fem lönsamhetsfaktorerna i kombination leder till våra ganska konservativa mål egentligen. Va? För det förutsätter inte någon stor allmän prisuppgång på skogsfastigheterna, utan vi får en värdeutveckling på konsoliderande storportfölj portfölj, och sälja den till prispremium. Så det du är inne på, om det nu skulle bli så att det blir en värdeutveckling, globala megatrender gör att det kommer in nya aktörer, energibolag, vad vet jag, kanske, ja, då kan det bli så att det till och med blir en extra bonus för aktieägarna på sikt, att det, liksom, det blir en, en värdeutveckling generellt på tillgångslaget. För det kan man säga, vi har inte hängt med börsen, vi har inte gått upp 70% i värde sista kanske 10% på skogsmarken mm. där borta. Mm. Spännande. Stort tack, Carl, för att du ville komma och presentera för oss. Och, eh,